Hej och välkomna till Riks sommarintervju! Idag är det dags för Sara Gille, välkommen! Mm, tack så mycket! Du är riksdagsledamot mm. för Sverigedemokraterna. Hur, hur länge har du suttit där nu? Det är sen 2018. Ja, sen 2018. Mm. Ja, just det. Precis. Nej, men jag följer ju samma frågor som jag gör för alla de andra och, och mm. då brukar jag börja med vilket år är du född? Jag är 81. Just det. Och eh, Var växte du upp någonstans? Jag växte upp i södra Stockholm, så jag har bott i Flemingsberg jag har bott i Västerhaninge, och Brambergen och Jordbro däromkring. Mm. mm. Men nu vi bor du inte där, utan du bor uppe i Norrland? Ja. Nu bor jag eh, i Norrlands inland, så jag bor mm. uppe i Västerbotten, i Dorotea. Faktiskt. Dorotea? Ja, mm. så att jag, bor, jag bor långt härifrån. Ja, just det. Mm. <laughs> det är en bit. Ja, det, är en bit. Det, det tar en bit att åka hit faktiskt. Mm. Just det. Vilken bakgrund har du, dina föräldrar? Eh, min eh, mormor var dansk och min eh, morfar var belgisk valonare. Mamma är född och uppväxt i Sverige och min pappa han är kurd från, från Turkiet. Ja, ja. Mm. Mm. precis. Så en salig blandning. Det är det. Ja. Det, är, det är så. Mm. Ja, och vad gillar du att göra på fritiden? Oj, jag tycker om att eh, åka skoter. Jag, tog, eh, jag flyttade ju upp till Dorotea 2018 och eh, samma år så tog jag skoterkörkort. Ja, det. Var det familjen som flyttade upp då? Eller? Nej, det var jag som flyttade till kärleken, ja, ja. Mm. till min sambo. Mm. Så då var jag tvungen att skaffa skoterkörkort för det, ja. det hör till när man bor där i inlandet. Ja, det är väl ett bra sätt att, att ta sig fram? Ja, så att i år så köpte jag min första skoter. Så nu håller jag på att lära mig att göra skidresor och lite sånt där, leka med skotern. Och sen tycker jag om att laga mat, hemmalagad mat från grunden. Mm. Jag tycker om att vara ute i naturen och gå på promenader och åka skidor. Och, ja, jag är lite sportig av mig. Mm. Ja, det är ju stora vidder där uppe. Ja. Jo, vi, vi har mycket berg. Dorotea går ju ända upp till fjällen, va? Mm, vi har ju Borgafjäll i Dorotea, så det ligger ju där. Mm. Just det. Ja, då finns det natur med mm, Absolut, och djur. Just det, precis. Ja, och, och din egen bakgrund, utbildning och yrke och så? Jag är, jag är uppväxt i fosterfamiljer. Jag, har, jag är ett sån här um, slussbarn som slussades mellan olika familjer. Så jag har växt upp i både fosterfamiljer, och kontaktfamiljer och jourfamiljer och lite fram och tillbaka och även släktingar som jag har fått bort oss. Mm. Jag har haft en väldigt, uh, en väldigt tuff barndom. Eh, men eh, efter mycket om och så lyckades jag ta en student och vart, vart eh, undersköterska, men det tog mig fem år att ta mig igenom gymnasiet, för jag, jag fick jobba väldigt mycket med det. Mm. Eh, och det var ju på grund av min bakgrund också, mycket som hände i livet där. Sen, du fick ta igen... Så att säga, eh, ja, kämpa mig igenom skolan. Mm. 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 Jag gick ju i tolv olika skolor, så att jag, jag flyttade ju väldigt, väldigt mycket i min barndom, och det drabbade väldigt mycket på betygen. Och, så får man ju kämpa för att ta sig ikapp där. Mm. Men jag har varit undersköterska och jag har jobbat inom vården som personlig assistent. Jag har jobbat på sjukhus jag har jobbat på äldreomsorg och eller inom äldreomsorg och hemtjänst och lite olika. Nattpatrull och allt det här. Ehm, och jag har också haft eh, funderingar tidigare på att sjuk, bli sjuksköterska i framtiden och mm. plugga vidare helt enkelt, men... Eh, Sen vart jag politiker istället, ja. Ja, så, så det ändrade sig. Precis. Men Kan du säga någonting, vad, vad som fick dig att ändå kämpa när man har sådana motgångar och, och flyttar runt? På det sättet? Kan du beskriva vad det är för drivkraft som ändå gör att du tar det framåt och mm. genom de här situationerna? Jag har alltid varit sån som person, att jag, jag är inte en sån som ger upp utan jag vill väldigt gärna ta mig vidare och jag vill lyckas och jag vill klara saker och ting. Eh, och bara för att jag hade haft en väldigt tuff barndom så ville ju inte jag att det skulle drabba mig resten av livet om jag säger så utan jag fortsatte att kämpa, men det tog ju väldigt lång tid. Eh, men jag är ju glad idag att jag gjorde det. det är. Men, men jag hade en väldigt tuff barndom. Jag hamnade ju hos eh, fosterfamiljer som var väldigt dumma och utnyttjade mig. Och, eh, ja. Jag slussades väldigt mycket och hade, hade jobbigt hemma. Ja, precis. Det blir, byggs inte då någon tillit Nej. till andra, eller vuxna människor helt enkelt som borde vara de mm. som backar upp och stödjer den som barn. Ja. Jo, precis. Jo, Nej, och jag kände inte att där och då hade jag ju varken mamma eller pappa som stöd heller. Mm. Så att, eh, det var väldigt tufft, det var, jag var väldigt utlämnad. Mm. Var. Men du hade inre kraft att eh, ta det vidare? Ta mig vidare, ja. mm. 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 Vilket jag är och, glad för. Precis, och det, det är ju det här man borde diskutera mer om istället för allt det som är idag, i mm. dagligt tal. Ja, hur ser du på det här att alla är kränkta och alla är, är offer? och sådär? Hur ser du på den här diskussionen? Ja, jag kan förstå att man tycker att man är det och att man, man upplever att man är det. För Det är väldigt olika, det är individuellt hur man upplever det. som. Jag har aldrig känt att jag är ett offer eller att jag är kränkt. Utan Det som har hänt mig det ska inte få förstöra mitt liv i framtiden. Det var, det var jobbigt det som skedde i barndomen, men det, det ska inte påverka mig framåt i tiden. Utan jag kan styra min framtid och det är jag som kan göra en inriktning på vilket sätt, vilket sätt jag vill leva eller vart jag vill ta mig i livet, men ja, det ska inte få förstöra mig om jag säger så. Nej, Nej. Nej precis. Mm. Och det, uppenbarligen, det, det är ju det sätt som man kan mm. ta sig framåt och, och, och vidare och, och få ordning på sitt vuxenliv också. Mm. Då. Det, så det, det är en, en framgångssaga som flera borde mm. dra nytta av eller känna till. Liksom, Aha, en helt annan fråga, vad gillar du för sorts musik? <laughs> eh, oj, Jag är allätare. Mm. Eh, jag lyssnar på allt, jag lyssnar väldigt mycket på, nu vet jag inte vad den genren heter, men det är mycket dunka-dunka och eurodisco och, eh, och sådana saker. Ja, det. Det, det tycker jag väldigt mycket om. Jag har haft lite olika perioder i livet, ibland har jag lyssnat på hårdrock och ibland har jag lyssnat på något helt annat, så det har varit väldigt olika. Men just nu är det, är det mer dunka-dunka-musik. <laughs> <laughs> så just nu lyssnar jag väldigt mycket på den här ”Lose My Mind” med Myra Granberg, tror hon heter. Mm. Mm, den tycker jag om. Ja, just det. Ja. Ja, det är något så... som spelas ofta nu? Ja. Mm. ja, precis. Den går på radio väldigt mycket. Mm. Mm. Jaha, och övrigt när det gäller kultur, film och böcker och sånt där? Har du några intressen där? Jag tycker väldigt mycket om att kolla på Netflix, på serier. Mm. Och jag gillar eh, spanska serier, tycker väldigt mycket ja. om. Jag, jag tyckte om att kolla den här... Eh, vad heter de? Eh, Inlåst. Den mm -hmm. serien är ju jätte, jättebra, så den rekommenderar jag. Den är riktigt bra. Var det den där det var med bankrån? Eh, där de tog gisslan? Eller? Eh, nej, det är inte den, mm. men den är också jättebra. Ja för Den, är väl spansk också, ja, den mm. har jag sett också, den tyckte mm. jag väldigt mycket om. Eh, nej, det här är en annan. Det okay. är ett kvinnofängelse som det rör sig ah, om. Mm. Ja. Mm. Och så är det olika, det är någon som har de, är, de har hamnat där av olika anledningar, vissa förtjänar det lite mer än andra. Och så. Men ja, Det är väldigt intressant att få följa deras liv, mm. det, den är riktigt riktigt bra. Ja, jo, nej, men, eh, Serier det är en bra avkoppling mm, det är det. från vardagen, så mm. det förstår jag. Eh, jo, nästa fråga på min lista är... Vad var det som fick dig att engagera dig i partipolitiken? Oj. Um, jag bodde uppe i Kramfors då faktiskt och uh, jag kände att... Uh, jag fick frågan av distriktet om jag skulle engagera mig och uh, det fanns ingen tyvärr, i distriktet som gjorde det för Sverigedemokraterna. Vi hade ingen som vågade ta klivet där och då. Uh, och jag vill ju gärna att min röst förvaltas av Sverigedemokraterna. Har jag röstat på Sverigedemokraterna så vill jag att de ska också få min röst. Eh, likväl som jag vill att de ska få alla andras röster också som har kommit till dem. Så att jag kände det att eh, det är ingen som vågar ta klivet ut och faktiskt kandidera och representera partiet, så då tog jag det steget och gjorde det. Och vilket var jättebra, för att vi fick ytterligare folk på det. Ja, just det. Precis. Mm. Jo. Nej, men det, det är viktigt att vi visa upp eh, vilka personer det är som mm. företräder partiet. Jag. Precis. Att man är förankrad i, i vad ska jag, en vanlig vardag. Mm. Och det är ju en, en poäng med den här serien är ju liksom att visa vilka Sverigedemokraterna är på, mm. olika, på olika positioner och så. Mm. Men, men det, det var ingen speciell fråga som fick dig att engagera dig? Nej, eller... det, det är i stort sett allt. som Jag bodde ju som sagt i Kramfors, och mm. det är ju röda Ådalen, det är ja. väldigt, väldigt rött där. Mm. Så att jag, jag kände ju att det var fel styre som var i Kramfors överhuvudtaget och ville förändra det. Jag ville göra landet och kommunen bättre. Det var ju mm. det framförallt kommunen, som att var kommunen jag representerade då, mm. eller, eller kandiderade till. Um, så att jag, jag kände att någon behöver ju ta klivet ut för att göra en förändring och är det ingen som gör det så får jag väl ta det här steget. Mm. Ja, ett ansvarstagande där ja. också, inte bara för sitt eget liv utan för mm. eh, samhället i stort. Ja. Mm. Ja. Um, vilka samhällsfrågor tycker du är allra viktigast? Oj, um, jag tycker migration är väldigt viktig. Uh, det, det är svårt att säga vilka som är viktigast. Det, det är klart att vården är viktig, och arbetsliv. allt det här är jätte, jätteviktigt. Men, men, uh, de frågor som jag kämpar för är ju hedersfrågor, mm. så, att, så att för mig ligger ju de väldigt, väldigt varmt om hjärtat och det är någonting som jag tycker, att det hör ju inte hemma överhuvudtaget här i Sverige. Nej. Och det är någonting som vi behöver få bort. Jag tycker inte att det hör hemma någonstans överhuvudtaget på jorden, men, men nu är det ju i Sverige jag sitter och representerar det svenska folket. Då. Så att jag, jag, jag tror att jag kör på hedersfrågor, men, men mm. det är svårt att säga någon konkret grej som är viktigast. Just det, du, i riksdagsarbetet måste man ju följa mm. de flesta frågorna. Ja. Mm. Men eh, din kurdiska bakgrund, där, det, det, mm. det ger ju det lite legitimitet då med de här som alltid ska dela in i olika grupper, att, att mm. tala i de frågorna. Känner du så? Eller? Alltså, i, i, min, I min släkt på pappas sida så har ju vi... vi har ju, Eh, Kusinäktenskap, och vi har ju också arrangerade äktenskap och allt det här. Så att, såna saker är ju väldigt givna i, i släkten på pappas sida. Eh, jag, jag vet ju inte det, är inte... det är inte många i min pappas sida som inte har gift sig med en kusin, utan, men då är de släkt på någonting annat sätt. att Man försöker få släkten att bli starkare och större. Eh, och, eh, ja. Jag, jag, tycker inte, jag tycker inte att det är rätt. Jag tycker absolut inte om kusinektenskap. Jag tycker absolut inte om arrangerade äktenskap, eller barnäktenskap, eller könsstympning eller någon form av hedersförtryck och våld överhuvudtaget. Jag tycker absolut inte om det. Utan det, mm. det, det, det ska inte vara. Det ska inte få förekomma överhuvudtaget. Nej, precis. Och, och, den kampen är, är ju svår. Alltså jag läste nu innan sommaren här om, om eh, personer som, som jobbar med de här frågorna som anser att hedersvåldet kommer att öka i Sverige. Mm. De anser det att det, det fylls på, även om det sker utbildning och en del hittar ju rätt. Så att säga. Men, men i och med att det fylls på med nya grupp, grupperingar som kommer med gamla, sina gamla hemländers eh, kulturer så menar det flera att det, det, risken för att det, hedersvåldet ökar är stor. Mm. Hur ser du på det? Det tror jag absolut att det gör. Eh, och Det är ju för att vi inte har så stränga straff. Vi har ju inte det, tyvärr, i Sverige. Eh, och Sen är det ju väldigt svårt ibland att hitta gärningsmännen eftersom att, eh, hedersförtrycket pågår ju inte enkom av mamma eller pappa utan det pågår av större delen av släkten på något vis. Det kan vara farbror eller vad som helst som, som trycker på. Så, att, så att det är ju många som är inblandade i det hela. Eh, och sen, sen just det här med slöjtvång och allt det här. Eh, de har ju inte bara föräldrarna som spionerar och tittar i skolan att den här flickan kanske har slöjan på sig i skolan utan det är ju andra också. Det är ju vänner och det är släktingar och de som ingår i det här eh, det här klansamhället. Klan är väl ett bra ord att använda på det, att mm. det är vidare än, än bara släkten. Så att säga, utan Det mm. kan vara andra som kommer, har samma bakgrund och, mm. och syn på hur barn ska hanteras. Liksom. Om jag säger så, min släkt, är ju, förutom farmor då, som kom lite senare, så sen finns det ju lite några andra också som kom senare, men eh, de flesta kom ju i början på 80-talet till Sverige. Mm. Och De har ju blivit bortgifta, men de kommer ju säkerligen gifta bort sina barn också. De kommer arrangera barnäktenskap i, i framtiden också för sina barn. Och de kommer ju ha den här omskärelsen för sina pojkar och allting. Hade jag varit en pojke hade jag varit omskuren nu. Mm. Det, det finns liksom inte på kartan att det inte hade varit det. Så att, så att det fortsätter ju i vidare generationer. som sagt. Precis, alltså det är ju det som är frågan, liksom att, att, mm. att de som kommer har det. Det, det, är, ju, ja, det är ju självklart, så att säga. men, men det, det svenska samhället borde ju kunna mm. liksom, sätta stopp för det. Dels för de som den generation som har kommit borde förstå att det, så ska det inte vara och framförallt inte tillämpa mm. det. Men det, det är svårt då, att styra upp det här och, och Sverige har väl inte gjort någonting? Nej, och sen har inte vi någon riktig nationell statistik över hur utbrett det här är i Sverige. Mm. Så att Vi vet ju att det, vi vet att det förekommer och vi vet ungefärliga siffror, men vi vet ju inte riktiga, ordentliga siffror på hur många är det som könsstympas, hur många är det som omskärs, hur många är det som utsätts för det och det. Vi har, vi har ingen aning egentligen i Sverige. Mm. Och hur ska vi då kunna hjälpa om vi inte vet hur utbrett det är? Mm. Eh, vilka det är som drabbas och såna saker. Sen så är det ju många som... Jag har ju en, en 16-årig dotter och hon är ju jätteglad nu för nu väntar ju sommaren ja. och sommarlov och bad mm. och allt det här, men det är ju många som är däremot rädda för att åka hem till sina hemländer för att hälsa på släkt eller, eller bara vara hemma i Sverige för, för sommarlov. Um, för att de är rädda att bli Just det. Mm. Det, det brukar försvinna ett antal... Precis, så skolan börjar mm. men då kommer ju inte alla barnen tillbaka. Nej, just Det Nej. De Och det finns ju ingen statistik på hur många som försvinner i landet. Det finns ingen statistik på någonting sånt där nästan. Så att det, det, det är skrämmande att det inte förs någon nationell statistik för vi kan ju inte hjälpa om vi inte vet andelen, hur många, hur många det är som drabbas. helt enkelt. Men... Och sen behöver vi framför allt strängare straff. Just det. Definitivt. Nej, nej, för det, är ju det. Det det, svenska samhället då som bygger på eh, ja, kärnfamiljen och sen väldigt öppet och, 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 och har vi ju haft en stor tillit till andra i, i samhället, eh, på orten och, och, och så vidare. Men det har inte funnits den här sortens... Eh, vad ska jag, eh, Ja, traditioner mm. i, i Sverige. så det, det, det blir ju svårt för svenska både svenska i allmänhet och svenska myndigheter att förstå vad det är som händer. Mm. Jag kommer ihåg ett, ett mordfall för, för ja, det är det ett bra antal år sedan men, men där en kille blev, ja han fick skållhett vatten på sig och så slog de ihjäl honom. sen mm. och, och där konstaterar rättsväsendet att de hade liksom inte fattat att det här var just det du yes. nu Det var ju inte bara de närmaste flickans mm. föräldrar utan det var ju farbröder och allt möjligt som var inblandade i, i mm. planeringen av att locka honom till ett visst ställe Precis. där de mördade honom. Och det förstod ju inte svenska rättsväsendet Nej. utan man vill ju pe peka ut någon enskild. Mm. Och det har vi ingen det har ju fortfarande inte någon beredskap för att hantera en sån situation. Och det är därför det är så svårt att hitta, hitta källan till det hela. Vilka, mm. vilka är det som är överhuvuden som bestämmer det hela och vilka är det som utför brottet? Ja, det är det. Ju jättesvårt att ta reda på det. faktiskt. Mm. Men vi behöver ju... Vi behöver ju jag, tror, jag tror ändå att strängare straff kan göra så att det är en skrämsel, mm. taktik då för de som... Okay, men hon, hon fick ett, eller han fick ett redigt straff att de utsatte sitt barn för det här. Ja. Um, ”Jag kanske inte ska göra det här mot mitt barn heller.” Just det, att, att föräldraansvaret eh, mm. kommer in där och man får ta ansvar för det som mm. drabbar barnet. Precis. Ja. Ja, nej, det, jag tycker sådana här frågor är väldigt svåra. Tycker du att de som är då för stor invandring, vi har ju Centerpartiet, mm. Vänsterpartiet och de här, de vill ju att väldigt många människor med den bakgrunden ska komma till Sverige. Tycker du att de presenterar någon lösning på hur, hur man ska hantera det här? Nej. Men de säger sig vara emot hedersvåld, gör de inte det? Ja, men det är en skillnad på att säga och, och uttrycka att man är emot det, jag tycker inte om hedersvåld och allt det här, men det handlar om att göra någonting emot det också, inte mm. bara prata. Det, det, det räcker inte att bara stå i talarstolen och prata om hur illa man tycker att det här är utan man måste göra någonting också om man ska få någon verkan på det. Och det sker inte från de här majoriteterna? Inte tillräckligt, absolut inte. tillräckligt. De och, och det är som sagt, som sagt, Jag har sagt det tidigare också, att vi sittande regering... eller ja, Nu har de ju gått, eller ja. blivit avsatta. <laughs> de. Men de har, ju ändå, eh, de har ju ändå suttit så länge vid makten så att det, det ska inte ta så så många år för dem att komma till skott med det här. Ja, just det. Ser du några möjligheter på hur man ska kunna ändra utvecklingen på de här? Svåra områdena. <laughs> ja, alltså jag skulle höja straffskalan. Ja, det, är det, definitivt. Det, det är det som är det ja, första ledet. Så att säga. och, så och, så, då... och utvisningar. Just det. Ja. Visa att man menar allvar, helt enkelt. att sånt här förekommer inte i det här landet. Mm. Mm. Det, det är att sätta makt bakom orden. Kan man säga. Ja, och jag tror, att det ger en, jag tror att de andra som inte har utfört dådet än hajar till lite grann. Så att Jag tror att det är riktigt riktigt bra. Eh, och sen är det, de, de ska ju ha ett straff också om de, om de utför de här dåden, som sagt. Men häng, större straff, strängare straff och eh, utvisningar. Mm. Mm. Och Sen så tror jag också att det behövs mera eh, undervisning i skolan mm. för att möta barnen också, så att de vet vad som, eh, vart de kan söka sig. till. Ja, precis. Mm. Precis. Ja, precis, den här eh, kraven som jag, det framför allt Sverigedemokraterna som har drivit är att de, de som får stanna i landet, de, de ska ta in kunskap om vilka regler som gäller här. Mm. För det, det är ju det som också varit konstigt, att man har sagt att eh, ja, det finns ingen svensk kultur, mm. och, utan de som kommer kan behålla sin kultur. Det, det, har ju varit Men de det är ju för, styrande... för att det värnas inte om sin svenska kultur så Nej. mycket som vi borde göra här i Sverige. Nej, precis. Va? Det, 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 är, det är där mycket kniper. Så att, om vi i Sverige blir bättre på att eh, vara stolt över och, mm. och värna vår kultur, då kanske det också blir lättare för andra att komma in. Jo, precis. Det tror jag absolut. Det tror jag. Mm. Mm. Jaha, en annan fråga jag har är, vad skulle ditt första beslut vara om du hamnar i en, en, en maktställning? Oj, eh, ja, jag skulle definitivt höja straffskalan, det skulle jag göra. Eh, jag skulle höja straffskalan, tror jag. Ja. Jag tror att det är min första åtgärd. Ja, och det, det ger ju effekt, mm. ju, att, att man märker det. Just det, ja, men Intressant! Och, och Då har vi kommit till den punkten där eh, jag använder tio klassiska kortfrågor mm. som kanske kan ge en lite mer bild av, av vem du är och vad du tycker. Mm. <laughs> jag hoppas jag i alla fall. Och Då är den första frågan då, eh, vilket är ditt favoritord? Oj... Um... Jag tror det är attans. Jag använder det väldigt mycket. Mm. Ja, just det, det är både som oj eller det någon det, annan. Betydelse. en for ja. form av svordom mm. eller oj, ja, det är attans typiskt. Mm. Ja. Eh, vilket ord ogillar du mest? Vilket ord? Ja. Eh, jalla. Ja, ja. ja, just det. Mm. Jag gillar absolut inte det. Nej. Mm. Ja, och eh, vad tänder dig kreativt, och andligt och emotionellt? Oj. Um. Ja, det var lite svårare. Ja. Vad som tände mig? Det, var, det, var... Ja, det är lite märklig formulering, ja. men det är... ska jag väl sätta lite eh, bry i, i huvudet. Ja, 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 vad sa du, vad tänder dig? Ja, Kreativt, och andligt och emotionellt. Okej, nu vet jag inte riktigt om jag svarar rätt på din fråga eller inte, men jag, jag blir väldigt glad när folk, och jag, jag blir sporrad när folk som har haft det svårt eller har det kämpigt bli någonting. Jag, hade en, jag, jag samlade ju väldigt mycket och det, jag tror att det var en form av bearbetning för mig själv för vad jag varit med om. så samlade jag väldigt mycket på självbiografiböcker då, tidigare. Så jag har Hela min bokhylla är full med självbiografi. Eh, och Då var det en bok där det var en afrikansk kvinna som eh, när hon var liten så utsatte hennes, hennes mamma utsatte henne för det ena och det andra. Men hon tog sig vidare och vart, jag att hon vart den första eh, svarta domaren i England, om jag minns ja, rätt, okay. Någonting mm. sånt. och att hon kämpade kämpades vidare. Så sånt ja, ja, sporrar mig. Det mm. är ett alldeles utmärkt svar. Ah. <laughs> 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 jo, men det är roligt att se liksom var, var ah. tankarna hamnar någonstans när man ställer sådana mm. frågor. Men vad är då mest avtändande? Fötter. <laughs> fötter. <laughs> Definitivt. Jag gillar inte fötter. Nej. <laughs> nej. Och, eh, ja, vilken favoritsvordom har du redan nämnt? Då. Ja, har du någon mer? Eller? Eh, är... nej. Jag, jag svär ju faktiskt inte så jätteofta, det är väldigt, väldigt sällan jag mm. gör det. Jag har väldigt svårt för svordomar, jag har svårt att svära. Um, jag är inte uppfostrad på det sättet, så att jag, jag kan istället slänga ur mig ord som ”attans” då, eller ”fis”. Jaha, ja. det var en... Just det, precis. Ja, det, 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 ja, just det. Lite finare ord istället. Just det, negativt laddat. Ja, precis. Ja. Så att det är lite sådana grejer som jag kan komma med istället. Ja Just det. Precis. Just det. Nej, men, eh, vilket ljud gillar du? Wow Vilket ljud jag gillar? Den var svår. Jag tror jag gillar på sommaren, på sommarlovet när man hör kyrkoklockorna eh, när barnen går ur skolan. Mm. Den! Just det, det den stämningen som ger. Ja, det gillar jag. Just det. Mm. Och vilket eh, ljud ogillar du? Väckarklockan. <laughs> jag är ingen morgonmänniska. <laughs> Just det. Eh, vilket annat yrke skulle du vilja prova på? Oj, jag skulle faktiskt vilja jobba med dumprar eller eh, som bonde och eh, hässja hö och sådana saker. V vad sa du? Dumprar? Ja, dumper, som stora maskiner. Ja, de där stora ja. Äh, ja, det gula skulle, eller maskinerna. Eller lastbilen, ja, mm. stora maskiner. Mm. För jag är ganska kort och liten och så tycker jag det skulle vara så häftigt att få testa att köra stora maskiner. Så att, ja, ja. Mm. Eh, det tycker jag skulle vara häftigt. Eller så skulle jag vilja hässja hö och, och hålla på på åkrarna. Utomhus? Mm. Ja, de bitarna. Ja, just det. Vilket yrke skulle du då absolut inte vilja prova på? Eh, astronaut skulle jag definitivt inte vilja för att jag är rädd att eh, tappa bort mig ute i rymden och så kommer jag aldrig tillbaka. Eller jobba med eh, dykning eller någonting i djupt, mm. djupt djup vatten för jag är väldigt rädd för hajar. Ja, ja. ja, just det. B åt båda hållen där. Ja. Ja, så inte högt upp och inte långt ner. Nej, just det, precis. Och så tionde sista frågan. Det här. Om himmelriket finns, vad skulle du vilja att Gud säger till dig när du kommer till Oj, jag tror jag, jag tror jag skulle vilja att han säger att jag har skött mig bra. Att jag har gjort det exemplariskt på jorden. Mm. Tack så mycket, Sara. Tack snälla. Tack. Eh, tack för att eh, du tittade på Riks! Det här var eh, en sommarintervju eh, som du har tittat på här nu. Och vi har gjort flera stycken, så eh, gå in på Riks på Youtube så finns en spelarlista som heter Sommarintervjun där du kan se andra eh, intervjuade personer medverka. Tack!